Hej Fredrik, har du hund då kanske? Ja. Har du kaniner också? Nej. Nej, jag hade kaniner liten. Vad tycker du bäst om, vilket djur tycker du bäst om? Ja. Elefanter? Nej, för fan. Lejon? Ja, lejon ja. Ja, ja. Vilken tecken är du född i? Vad är det? Vilka tecken är du född i? Vilken stjärntecken har du? Vågen tror jag. Va? Vågen? Ja. Okej, okay. Där står att du ska bli en betydligt stor, stark man i framtiden, så i vågen. Ja. Jag ser det. Hur länge har du tränat nu? Ja, jag tränar bara lite grann ibland. Ja, men det räcker så spontant alltså. Ja. Det är det som är ting de gör i åren. Det räcker för att få brudarna, vet du. Va? Det räcker för att få brudarna. Ja, och så måste du träna för att få brudar. Du har ju allt med dig likaväl, du. Du är kvick. Hur går det på skolan förresten? Ja, det går bra. Jag ser lugnt. Lugnt? Vad menar du med lugnt? Kalle, ta det lugnt ut. Ta i sönder med. Ja, vi gör typ ingenting. Vad sa du? Vi gör typ ingenting. Ingenting? Ja, vi chillar bara mest och dricker dricka. Vad gör du så här? En gång till. Vi chillar och dricker dricka. Varför gör du ingenting? Vi vill inte jobba eller? Nej, jo, men jag har inte börjat typ än i skolan. Då ska det bli nästa år kanske eller? Ja. Nästa år, ja. Vilka program går med? Vilken idé går med på skolan? Nej, inte du, men vilken idé är skolan lägger upp? Vad lägger du upp till? Vadå lägger upp? Ja, vad ska det bli av resten? Ja. Framtida hantverk eller? Nej, fordons. Så går fordon. Fordon, alltså industri? Nej, så är det fordon då. Alltså fordon och transportlinjen. Ja, sån ja. Vad ska du transportera tänkte du? Ja, diamant eller? Sprit. Sprit? Ja. Nej, sprit. Jo. Var ska du få det spritet på? Tyskland. Ja, på det, ja, du ska som privat sprit alltså? Ja. Sprithandel alltså, men det är inte bättre att starta ett bryggeri här, sa han. Jo, ja. Det var 6 bryggeri här förr nämligen. Ja, fan då. Ja, det menar allvar, det kan gå. Ja. Starta ett bryggeri sammen med din kamrat där. Jajamän. Där får du sikkert hjälp av kommunen att starta. Hvis du går in på kommunkontoren och kollar gamla bryggerier, starta eget öl och vin, det hade varit någonting. Ja, det kan du... Då gör du nyttiga ting samtidigt. Då brukar du de ting som finns i naturen runt förbi här. Ja, det är en god tips. Har du jobb på livstid, så finner du en fin brud från Argentina och gifter dig med. Så har du en vindruv farm i Argentina. Då kan du klara resten av livet. Ja, för fan. Vad tror du om framtiden eller så? Ja, det är bra tror jag. Ja, vad ska du... Vad med ekonomin? Kan vi klara, tror du? Vad sa du? Ekonomin i Sverige, är den på topp eller? Nej, nej. Inte. Men du har pengar nog? Ja. Vad jobbar du med på fritiden då? Ja, vad jag jobbar med? På fritiden? Ja, typ Värmsols Café. Va? Jag jobbar på Värmsols Café. Du gör det, ja. Vad gör man? Vad säljer du vidare på det? Räkmackor och sånt. Nej, vad kostar det där? Ja, typ 100 spänn för liten. Och... De som är så berömda som det står i tidningen? Ja. Ja, det är residangen jag följer, ser du. Och man kommer på en söndag? Va? Du var på 1000 räkmackor på en söndag? Ja. Det är typ... Det är gott att orientera. Det är 900 smörgås varje dag. Va? Det är ganska bra. Och där jobbar du? Ja, befar, då har du allt under kontroll ju. Så säljer och så startar en ölbryggeri i samtid. Ja. Det där lycka till. Är det mamma som driver här? Pappa? Nej, det är några chefer. Chefer? Ja, fast... Vad känner du timmen för att jobba där då? Ja. Hemlig? Ja, det är hemlig. Pengar, vet du. Ja, pengar. Jag begynner att regna nu. Är det du som har beställt regnen? Nej, det är det fan inte det. Nej. Ja. Är det han som beställer? Han är med. Men nu kommer Oskar, nu sticker jag hem nu. Ja. Då får du ha lycka till på skolan och... Var kommer du från egentligen? Vad säger du? Var bor du igen då? I Värmskog. Du bor i Värmskog, det är fint på det. Jo. Jag kommer imorgon och spiser räkmackor. Jajamän. Ja, hej chefen. Ja. Tack, hej då. Hej då.